om de 3, 4, 5 brockarna Bruse som var gick där under bron. Det kommer ni ihåg den här, som vi började med förra veckan, och så kommer det fram en stor man, djävulsk, som en fruktpumpa med sig, som han försökte mata den ena bocken, och han bara fnös och jävligt stressad, så bara dörna på gubben, bara boom, sa det. Det kommer ihåg jag berättade förra veckan. Och gubben, åh, vad fan ska man göra? Han låg där och det var spetsiga stenar som han hade fått på sig och så lite grann här, och ont i ryggen hade han, och då gick han upp mjukt och fin som han var. Nedblockerad. Tog den lilla jävla hjorten först, bara knäckte honom över benen och så här bara, stick med en jävla hjort, jävla fan med, grilla upp den inte till. Men han var helt kass, han kunde inte röra sig och ryggen var helt bruten på hjorten. Så kom den, eller bocken menar jag, för hjorten, jag vet inte vad får alltid från. Så kom den nästa bockan Bruse, bocke Bruse, den mellersta bockan Bruse och så. Så dörna rätt på gubben så här med honan, och då hade han vässat dem så de var liksom rakblasvassa, så gubben skojar så här så jävligt på hela sidorna här, bara blodet bara flödar på honom. Åh, så var lite gloka där, så han åt han lite stark senap så han skulle få som sån här kick, han hade inte en sån, vet du, som han boxades för, sån här skitsamma, så han åt. Jag bara dunkade honom så in i helvetet och tog tag i näsan på den här hjorten bara så här och vredade. Ge dig! Så var det igång spelet där, va? Fram och tillbaka. Det var, alltså var helt, det var rättvist spel på något sätt. Jämt ändå. Det var med nävarna eller med hornen och så här. Men det var inga farliga vapen. Plötsligt bara, boom, så låg gubben stendö. Alltså.